Efter elaka otrohetsryktet, kronprinsessan Victorias drag bakom kulisserna, har sökt stöd. Det elaka otrohetsryktet inom det danska kungahuset fick kronprinsessan Victoria att reagera, skriver Allt om Kungligt. Den danska monarkin förändras i grunden. Om två dagar, på söndag den 14 januari, kliver den historiska drottning Margrethe av sin post. Efter 52 år som monark har hon bestämt sig för att abdikera. Det beskedet lämnade drottningen, som suttit näst längst på tronen i landets historia, i sitt nyårstal. Istället kommer den populära drottningens son, blivande kung Fredrik den X, att ta över. Han har på senare tid skakats av stora rubriker i den danska pressen. Det var i november som den spanska skvallertidningen Lecturas publicerade bilder på kronprinsen tillsammans med den mexikanska modellen Genoveva Casanova. Lecturas insinuerade att de båda skulle ha inlett en romans, men detta har förnekats från båda håll. Jag förnekar kategoriskt de uttalanden som antyder ett romantiskt förhållande mellan prins Fredrik och mig. Alla uttalanden av den här typen är fullständigt osanna och ger även en felaktig bild av fakta på ett illvilligt sätt. Detta hanteras redan av mina advokater, som kommer att ta till relevanta åtgärderna för att skydda min rätt till heder, sanning och integritet, skriver hon till tidningen Hola, enligt Aftonbladet. Det danska hovet har valt att inte kommentera privata angelägenheter. Vi har upprätthållit en policy i flera år av att inte kommentera eller bekräfta några detaljer relaterade till privata angelägenheter, skriver danska hovet till spanska Hola. Victorias stöd till Mary. Svensk Damtidnings kungliga expert Helena Wiklund skriver nu om den uppstådda, påstådda affären och kronprinsessan Victorias roll i det hela, skriver sajten Allt om Kungligt. Victoria, som själv nyligen tvingades hantera ett skilsmässorykte som uppstått i pressen, ska ha stöttat Mary bakom kulisserna, enligt Wiklund. Mary har sökt stöd hos Victoria för att hantera den olustiga situationen som uppstått. Kronprinsessan ska ha varit en klippa i krisen, även om hela situationen med de elaka ryktena förstås river upp gamla sår hos Victoria, som en bitter påminnelse om den kris hon själv tvingades uppleva där i början av 2022, skriver Wiklund, uppger Allt om Kungligt.